Des tests de virginité en Suède. Des journalistes viennent de piéger un centre de santé. Avec une caméra cachée, ces deux femmes, des actrices, ont rendez-vous pour vérifier que la plus jeune est toujours vierge. L'examen est réalisé sans son consentement. Alla stora medier i Sverige, men också medier över stora delar av världen, har rapporterat om Kalla faktas avslöjande om oskuldskontroller. Flera tidningar i Indien, Pakistan och Kina, men också medier i arabvärlden som i Egypten och Förenade Arabemiraten. Ett stort antal tidningar i europeiska länder, bland annat brittiska The Independent och The Daily Mail. Men även syd- och nordamerikanska medier som i Uruguay, Jamaica och USA. Outrage has been sparked across Sweden as this the television reporters, they exposed this big scandal that's going on apparently across the country. It wasn't just one or two doctors, it was a number. These undercover journalists posed as an arm. Kalla fakta utrustade skådespelare med dold kamera som sen besökte tre olika läkare och gynekologer som alla erbjöds utföra en oskuldskontroll på en ung kvinna, trots att RFSU jämför oskuldskontroller med en våldtäkt. En kvinna som blir undersökt i sitt underliv mot sin vilja, det är ett övergrepp, punkt slut. Som en våldtäkt? Som en våldtäkt. Och jag blir arg när jag hör det här, för det får inte fortsätta så. En läkare sa sig ha utfört oskuldskontroller många gånger förut, även på barn. Jag har gjort den här hundratals gånger. Jag har undersökt barn, vuxna, alla så här. Kalla fakta granskade vad som står i de mest sålda skolböckerna om myten om mödomshinnan. Av de sex mest sålda böckerna var det bara två som berättar att det inte går att se om en tjej eller kvinna haft sex. Efter avslöjandet stoppas nu en skolbok helt till försäljning. Tre förlag ändrar i sina skolböcker. Men granskningen visade att också Skolverkets eget material utelämnade väsentlig information om myten om mödomshinnan. Därför ändrar nu också Skolverket i sina texter. Efter den här granskningen har vi förstått att vi behöver vara ännu tydligare med det. Så vi ska göra om de här texterna om slidkransen och mödomshinnan. I Kalla fakta-reportaget framgick att Sverige helt saknar ett uttryckligt förbud mot oskuldskontroller. By not banning the practice, by not passing a law explicitly prohibiting the virginity testing, Sweden is in violation of a whole range of human rights obligations. Samtliga riksdagspartier reagerade kraftigt på avslöjandet. Vårdpersonalen som utför det här och den som tar dit flickorna ska straffas. Jag tycker det är avsevärt. Jag tycker det hör inte hemma här. Behöver vi ändra lagstiftningen? Det kan jag däremot inte uttala mig om. Vi kan göra något, men inte nu. Alla tre läkare utreds nu av Inspektionen för vård och omsorg. Ett stort antal landstingspolitiker har krävt regeländringar. Men frågan är också uppe på EU-kommissionens bord. Efter avslöjandet kan det nu komma att bli ett uttryckligt förbud mot oskuldskontroller i samtliga 28 av EUs medlemsländer. Kommissionen behöver titta över, kanske kartlägga hur det ser ut i hela EU och komma med förslag på åtgärder om hur man motverkar såna här, vad ska man säga, medeltida förfaringssätt med unga kvinnors kroppar. En av läkarna som erbjuder sig att utföra oskuldskontroller är anställd på Aleris. Trots att Aleris nu gjort en intern utredning kan de inte med säkerhet säga om det finns fler kvinnor som är utsatta. Om det finns någon patient där ute som känner att de har blivit behandlade för en oskuldskontroll hos oss, så uppmanar jag dem att träda fram, för vi kan inte kontakta patienterna. Det har vi inte rätt till. Fast man nemikona min karo, nemikona.